Så här sätter du ihop din pepputrustning. Mask eller munstycke här. Motståndet placeras här. Om du ska använda en tryckmätare, så kallad manometer, placeras den mellan motståndet och utandningsöppningen. Patienten ska helst sitta upprätt med fötterna i golvet och stöd för armbågarna, exempelvis mot ett bord. Fysioterapeuten kontrollerar att läpparna sluter tätt runt munstycke eller att masken sluter tätt mot ansiktet. Vid sekretmobilisering och behandling av atelektaser är syftet med PEP-behandlingen att tillfälligt höja FRC. Instruera då patienten att andas in något djupare än vanligt. Andas ut aktivt mot motståndet men spara lite luft vid varje utandning. Det vill säga, pressa inte ut all luft. Låt patienten andas minst 10 andetag i följd. Använd gärna manometern vid utprovning. Efter några andetag bör det mittexpiratoriska trycket ligga mellan 10 och 20 cm vatten. Försäkra dig också om att det sker en rörelse och successiv vidgning av bröstkorgen under peppandningen genom att titta på patientens andningsmönster. Patienten ska också se bekväm ut och orka andas 10 andetag i följd. Om patienten gör på det här sättet kan du bedöma om motståndet är korrekt. Ibland behöver motståndet justeras. Att byta till en mindre öppning i det färgade motståndet ger ett större tryck om patienten andas med samma luftflöde. En större öppning ger då ett mindre motstånd och lägre tryck. Vid vanlig tidallandning ser andetaget ut så här. Här har vi FRC som ibland kallas andningsmedelläge. Vid peppandning för att höja lungvolymer instrueras patienten att andas in lite djupare än normalt och att inte andas ut all luft utan spara lite luft vid varje andetag. Då ökar FRC och trycket i luftvägarna tillfälligt. Den ökade lungvolymen som vi vinner kan öppna upp tillstängda luftvägar och luft kan på så vis komma bakom slemmet.